Välkommen till SVT Nyheter. Vi sänder med anledning av att skandalerna kring fackförbundet Kommunal nu växer. Först var det sex och sprit och gratis semestrar. Nu så handlar det också om attraktiva lägenhetskontrakt som har delats ut till olika toppar inom Kommunal men också till ledande socialdemokrater. Och en av dem som har fått ett lägenhetskontrakt i Kommunals hus, det är utrikesminister Margot Wallström. Jag har med mig vår politiska reporter Elisabeth Marmorstein. Du intervjuade just Margot Wallström. Ni skulle egentligen prata om Israel och så berättade hon det här. H hur var det? Ja, när Hon hade varit på möte med EU-nämnden, så att vi var ju flera journalister samlade där och skulle fråga just om Israel, och, och Palestina och Västsahara. Men då kom utrikesministern ut och sa att när ni alla är samlade här då vill jag passa på att säga någonting. och Då berättade hon att hon har alltså fått ett hyreskontrakt av Kommunal. som ville ja, förekomma eh, avslöjandet kring detta. Mm. Och det här kommer då samma dag som Aftonbladet gick ut tidigt i morse och skrev om att... Eh, Kommunal inte har lämnat några lägenheter till den kommunala bostadskön på 16 år. utan Istället så har lägenheterna gått till olika då toppar, både inom det egna förbundet och inom Socialdemokraterna. Hur anmärkningsvärt är det? Om vi börjar med det. Alltså det, att fackförbunden har lägenheter är ju ett gammalt fenomen. Alltså ett syfte med de här fastigheterna är ju att de ska hyra, kunna hyras, hyra ut lägenheter till företrädare som inte bor i Stockholm. Jag menar, Metall har, har fastigheter. Stefan Löfven han var partiledare för Socialdemokraterna bodde i en, en lägenhet som Metall ägde. Så att Det fenomenet finns. I kombination med de här senaste avslöjandena så är det klart att detta sticker i ögonen. Det är ett oerhört svårt att få lägenheter i Stockholm. och Här får då vissa toppar lägenheter. Och då Margot Wallström, via kontakter och att hon känner Kommunals ledning. Så att det, är klart, det sticker i ögonen. Jag tror att vi ska kunna lyssna lite på din intervju här med Margot Wallström så får vi höra vad hon sa. Jag vill bara passa på, eftersom ni är här allihop så vill jag säga att Med anledning av den senaste tidens skriverier om kommunal, vad som har pågått i Kommunal så har jag tittat på om det också kan beröra mig. Och det beror på att jag tillfälligt hyr en lägenhet i en fastighet som ägs av Kommunal. Och jag är arg och besviken på Kommunal, för det visar sig att det också gäller hur de har kommunicerat med kommunicerat mig. Och jag hyr den här lägenheten tillfälligt, därför att jag söker bostad i Stockholm. Och när vi pratade om det här så fick jag besked från högsta nivå. För det första att de följer alla regler och policies och procedurer som gäller att lämna ut lägenheter till bostadskön. Och för det andra, att de lägenheter som de har för att till exempel hyra ut tillfället till folk som jobbar med korta, under kortare tid i Stockholm som då är fallet för mig, eller har ett tidsbegränsat, som ombudsmän, tidsbegränsade kontrakt... Att jag absolut inte skulle gå före i den kön, i deras egen kö. Jag fick då besked om att så var fallet, och det har de ljugit till mig om. Och det, när jag har tittat närmare på det här så, så visar det sig att de har gett helt oriktiga besked. Och det här är ju oacceptabelt. och Det skadar mig det skadar Kommunal. Det går inte att, att lita på vad, vad de har sagt till mig. Jag har sagt upp min lägenhet och kommer att flytta ur så fort som möjligt. För Det här är helt oacceptabelt och det är mot allt vad jag står för också. Men jag vill att ni ska veta det, för jag ser att alla skriverier förstås fortsätter om, om Kommunals beteende. Men det här har drabbat också mig. –Hur kommer att hyra av just Kommunal? –Därför att Jag hyrde tidigare i andra hand. och Det var inte möjligt att fortsätta hyra. Och vid ett tillfälle där Anneli Nordström var med så sa hon att Kommunal skulle kunna hjälpa till tillfället och att De har lägenheter som de brukar hyra, ett antal lägenheter som de brukar hyra ut till folk som kommer på kortare kontrakt. i Stockholm. Och vi som inte är stockholmare är ju beroende av att, eh, ibland av att eh, ha det så. Och, ja. Så det här löftet om att allt har gått rätt till, vem har du fått av? Är det ju av? Ja, Anneli Nordström. Och jag har en gång pratat med, också med Anders Bergström. Och då bekräftades, eftersom jag... Jag vet hur viktigt, det här, För mig var det här otroligt viktigt. att Jag visste att det, inte det här var läge, att det fanns lägenheter som de lämnade ut till bostadskön och att det fanns ett regelverk och en policy som de följde. Och det här har de ljugit Så det är Annelie Nordström som har ljugit? för dig alltså. Jag har, fick det beskedet på högsta nivå. av Anneli Nordström. Ja, vi hörde alltså Margot Wallström. Eh, Elisabeth Marmorstein, politisk reporter här hos oss. Eh, det är ju otroligt hårda ord. Hon går ju ut väldigt hårt mot Kommunal. här. Varför eh, så tufft? Alltså det handlar väl lite om att rädda sig själv också. i detta. Jag menar, hon, har, hon uppger att hon har ställt frågor och att hon har fått felaktig information. Och jag menar, som hon själv säger, det här skadar henne. Och då, ja, då lägger hon ju skulden på, på Kommunals ledning. Och hon anklagar dem för att ljuga. Rakt ut säger hon Det och Det är ju oerhört problematiskt självklart för, för Kommunals ordförande. Mm. Uh... Vi ska återkomma till Kommunals ordförande snart, men jag tänker på eh, Margot Wallström. Hon eh, skyller ju ifrån sig, kan man säga. Ja, man, man kan ju ändå fundera kring alltså, hur problematiskt det är att utrikesministern, som ju ändå borde kunna ordna en lägenhet åt sig själv. Att hon ändå tar emot en sån här... Det är ju en sorts gåva kan man säga, att få ett hyreskontrakt. På här det viset. Det här återstår att se lite hur det här kan eh, skada henne. Det är klart att Frågorna kommer att fortsätta att ställas. Vad, hur försäkrade du att eh, allt hade gått rätt till? Kunde du inte, med tanke på en, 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 en bra lön och, och tidigare eh, bra uppdrag så att säga, ha råd att skaffa din egen, egen bostad? Alltså, de de frågorna kommer fortsätta att ställas till henne. Mm. Men, men hon, det är ju en klassisk typ av skademinimering hon gör här. Att Hon går ut i förväg och beklagar och, och så att säga, anger att det här, hon har blivit för bakom ljuset. Mm. Så att, ja, vi får se var, var detta tar vägen. Mm. Just det. Och Vi får förstås också se då, eh, hur, vad som kommer att hända med Annelie Nordström efter den här kritiken från utrikesministern. Eh, Igår går kom ju beskedet att förbundets tredje vice ordförande och förbundskassören Anders Bergström han tvingas ju avgå då efter de tidigare avslöjandena kring förbundet. Vi ska se vad det handlar om. Ska komma. En facklig styrelse som låter medlemmarnas pengar bekosta privat semesterboende på förbundets konferensanläggning. Spritnotor på över 100 000 och så en porrshow på en restaurang. som fackförbundet äger. Ja, tidningen Aftonbladets avslöjanden om turerna kring fackförbundet Kommunal har fått känslorna att svalla hos många av de 500 000 medlemmarna. En stor del av dem kvinnor. Jag tycker att det var helt fruktansvärt. Jag trodde först att det var ett skämt. Men alltså, jag, jag, då jag sa direkt att ja, jag är ur Kommunal. Ja, sånt här jag inte. På en presskonferens idag tog kommunalsförbundskassör konsekvenserna av ledningens handlande och avgick. Och jag har också gjort misstaget att inte vara sen, helt sanningsenlig på ett område. Det var mer representation på en Londonresa än jag tillstod i en intervju med Aftonbladet. Detta tar jag nu konsekvenserna av och avgår som gomstsöt. Ja, hittills är det ju då Anders Bergström som har fått bära hundhuvudet man säga, för det som har avslöjats hittills. Vad tror du? idag nu så spiller det över väldigt tydligt på Annelie Nordström. Kommer hon kunna, och resten av ledningen kunna sitta kvar? Det är lite svårt att svara på. De har ju något typ av krismöte som de har kallat till idag. Det är klart att situationen för Anne-Lin Nordström har dramatiskt förvärrats och försämrats efter det att utrikesministern är så här kritisk. Så att det är ett svårt förande, det det, absolut. Vi, men som sagt, dagen är lång och, och vi får se vad, vad som händer. Medlemmarna, Det har varit en väldigt stor upprördhet över de tidigare avslöjandena kring den här nattklubben och gratissemestrar och allt vad det har varit. Hur problematiskt är det att det just är Kommunal som, som råkar ut för den här typen av skandaler? Jag tror att Det är extra problematiskt att det är just Kommunal, ett, ett, ett fackförbund med lågavlönade kvinnor, undersköterskor och så vidare som har så väldigt långt ifrån det här lyxlivet som, som har beskrivits som ledningen har ägnat sig åt. Så att jag tror att det, det är särskilt upprörande för deras medlemmar. och För Kommunal är ju det oerhört problematiskt om nu medlemmarna, om många medlemmar bestämmer sig för att lämna. Fackförbunden har förlorat mycket medlemmar. Skulle detta då accelerera den utvecklingen så det är det klart att ledningen har stora problem. givetvis. Sen är det ju också intressant, för den här typen av fackliga extravaganser var ju ett tag sedan vi såg. Så att Man blir ju påmind om tidigare skandaler genom detta. och Det kan ju också spilla över på, jag menar på Socialdemokraterna och på, på hela fackförbundsrörelsen. Så att, Yeah. När de här avslöjandena kom då var Anneli Nordström själv ganska så tyst. Hon tog inte så att säga, intervjuer där i början. Men igår så lät hon sig intervjuas och vi ska höra hur det lät då när hon också vände sig direkt till sina egna medlemmar. Det handlar ju om att alla vi som har ett ledarskap i Kommunal måste föregå med gott exempel och måste våga eh, ta tag i det när det inte fungerar. Men tycker du att ni har föregått med gott exempel? Det finns ju exempel. Du själv har bott gratis på konferensanläggningen en gång. Kassören har bott gratis och inte berättat om representation i London. till exempel. Är det att föregå med gott exempel? Absolut inte. Och Det måste vi ju givetvis ta tag i. Men kan du sitta kvar? tycker du? Det tycker jag att jag kan. Jag känner ärligt att jag har medlemmars förtroende tillräckligt många medlemmars förtroende. Jag har de förtroendevaldas förtroende och jag har de anställdas förtroende. Jag känner att jag kan sitta kvar. Men det har ju vält in protester. Er facebook Facebook-sida är ju fullständigt nerklottrad av, av ilskna kommentarer och vi har folk som vill lämna och gå ur. Menar du att du fortfarande känner att du har förtroende från medlemmarna? Ja, jag känner att jag fortfarande har förtroende. Jag menar att sedan jag tillträdde 2000 så har jag trots allt lett förbundet till att växa, bli en starkare kraft i opinionsbildningen. Men Kommer ni som fackförbund fortsätta att driva den här lyxkrogen? Det kommer vår styrelse att ta ställning till inom du kort. Jag vill, jag vill höra styrelsens bedömning. Vi har påbörjat den processen idag och den kommer vi att fortsätta under kommande vecka. Vad säger du då till alla medlemmar som idag är mycket, mycket upprörda? Ja, för det första säger jag, att jag ber tusen gånger om ursäkt för det som har gått fel. Och Jag lovar på heder och samvete att vi verkligen ska ta tag i allt det som har kommit upp på bordet och som behöver rättas till. Ja, så där lät det alltså igår då när Anneli Nordström blev intervjuad. Jag ska sitta kvar, eh, som väldigt tydligt. Eh, Elisabeth Marmerstein, eh, kommer hon kunna låta lika Kaxig idag. Nej, det tror jag inte. Hon måste ju förklara det här med löftet till Margot Wallström, eller lögnen då, som, som Margot Wallström anklagar henne för. Så att jag tror att... Äh, det, blir, det är ju lite komplicerat. Men det är ju väldigt uppenbart att det går. Jag menar det här Att hon tittar rakt in i kameran och säger att jag ska göra allt för att få tillbaka förtroendet. och så vidare. Mm. Hon, hon kämpar ju. Så att säga. Hon mm. slåss för sin äh, överlevnad som, som ordförande. Så, men det här tror jag är lite värre. Att hon av en utrikesminister anklagas för regelrätt lögn. Mm. Det, det är besvärligt. Mm. Ja, vi sänder alltså eh, härifrån SVT Nyheter med anledning av avslöjandet idag att eh, utrikesminister Margot Wallström har fått eh, en lägenhet av fackförbundet Kommunal. Eh, Kommunal som enligt Aftonbladet då har, har eh, lämnat ut ett antal lägenhetskontrakt till toppar inom det egna förbundet men också till andra ledande socialdemokrater. Och, eh, för en stund sen intervjuades eh, Margot Wallström eh, och, och valde då att gå ut och berätta om det här. Vi ska hur det lät. Det det, jag förstås, men jag ska vill bara passa på, eftersom ni är här allihop, så vill jag säga att med anledning av den senaste tidens skriverier om Kommunal vad som har pågått i Kommunal, så har jag tittat på om det också kan beröra mig. Och det beror på att jag tillfälligt hyr en lägenhet i en fastighet som ägs av Kommunal. Och jag är arg och besviken på Kommunal, för det visar sig att det också gäller hur de har kommunicerat med mig. Och Jag hyr den här lägenheten tillfälligt, Därför att jag söker bostad i Stockholm. Och När vi pratade om det här så fick jag besked från högsta nivå. För det första att de följer alla regler och policies och procedurer som gäller att lämna ut lägenheter till bostadskön och för det andra, att de lägenheter som de har för att till exempel hyra ut tillfället till folk som jobbar med korta, under kortare tid i Stockholm som då är fallet för mig, eller har ett tidsbegränsat, som ombudsmän, tidsbegränsade kontrakt... Att jag absolut inte skulle gå före i den kön, i deras egen kö. Jag fick då besked om att så var fallet, och det har de ljugit till mig om. Och det, eh, när jag har tittat närmare på det här så, så visar det sig att de har gett helt oriktiga besked. Och det här är ju oacceptabelt och det skadar mig, det skadar kommunal. Det går inte att lita på vad, vad de eh, har sagt till mig. Och jag har sagt upp i, redan igår omedelbart när jag fick klart det här för mig. Så jag har sagt upp min lägenhet och kommer att flytta ur så fort som möjligt. För Det här är helt oacceptabelt och det är mot allt vad jag står för. också. Men jag vill att ni ska veta det, för jag ser att alla skriverier förstås fortsätter om, om Kommunals beteende. Men det här har drabbat också mig. Hur kommer det sig att du hyrde av just Kommunal? Därför att jag hyrde tidigare i andra hand. Och Det var inte möjligt att fortsätta hyra. Och vid ett tillfälle där Anneli Nordström var med så sa hon att Kommunal skulle kunna hjälpa till tillfället. Och att De har lägenheter som de brukar hyra, ett antal lägenheter som de brukar hyra ut till folk som kommer på kortare kontrakt i Stockholm. Och vi som inte är stockholmare är ju beroende av att, ibland, av att ha det så. Och, ja. Så Det här löftet om att allt har gått rätt till, vem har du fått av? det av Lindström och Jag har en gång pratat med, också med Anders Bergström, och då bekräftades eftersom jag, jag vet hur viktigt det här för mig var det, här otroligt viktigt att jag visste att det inte det här var läge, att det fanns lägenheter som de lämnade ut till Bostadskön, och att det fanns ett regelverk och en policy som de följde. Och det här har de ljugit. Så Annelie Nordström som har ljugit? För dig alltså. Jag har, fick det beskedet på högsta nivå av Annelie Nordström. Ja, Utrikesminister Margot Wallström alltså om att hon har fått en lägenhet i centrala Stockholm av fackförbundet Kommunal. Eh, Elisabeth Marmorstein, eh, det jag funderar på är alltså, borde inte Margot Wallström ha tänkt till är det här rimligt att jag ska få ett lägenhetskontrakt av Kommunal? Eller? Ja, det tycker man ju. Alltså när det här erbjudandet kom. Nu vet vi ju inte när det kom. Så att säga. Om det var före hon blev minister eller om det var efter. Men oavsett, när man har en sån... Alltså det var ju rimligen sen hon blev minister. Och Är man minister så kanske man då ska tänka efter två gånger innan man tar emot ett hyreskontrakt om någon. Men som sagt vi vet ju inte detaljerna kring hur exakt detta gick till. Och det kommer fortsätta ställas frågor kring, så att säga. Men hur brukar det vara för ministrar i regeringen? Brukar det vara så att de ibland får lägenhetskontrakt? Alltså det varierar väl väldigt, men många ministrar köper sig en bostadsrätt i Stockholm. Ja. Ja. Man kan ju tänka om Kommunals medlemmar är upprörda på grund av skandalerna där. Här kan ju ganska många tänka stockholmare tänker jag, tänkas vara upprörda, inte minst stockholmare som betalar, tar enorma lån för att kunna bo mm. i Stockholm. Mm. Samtidigt är det ju så att ministrarna de bor ju någon annanstans så alltså hon, ju, hon bor ju inte i Stockholm hon, hon vill ju ha en tillfälligt, ett tillfälligt boende i Stockholm det är det det handlar om. Både i andra hand och säger att det kontraktet försvann och då vill hon hitta en annan lösning. Mm. Men det är klart att man kommer ju ifrågasätta varför inte ringde någon varning eller varför hon inte kanske då förstod när hon fick det här erbjudandet. Att hon tänkte efter två gånger. Hur ser det här ut? Vad, vad kan hända? Även om man säkerställer att allting har gått rätt till så kanske man inte ska ha den, den så att säga, relationen till ett fackförbund att man, är, att man hyr en lägenhet av dem. när man, är, när man är, mm. Att det kan nästan bli jäv? På ett sätt, ja, kanske. Det, det kanske kommer att ställas frågor kring det. Men, mm. ja. En sak som jag funderar på är... Hon var väldigt tydlig med att flera gånger använda ordet ”till” Fälligt? Mm. Ja, hyr tillfälligt och så där. Mm. Ehm, när man har läst Aftonbladet idag om andra eh, som har fått lägenheter så har det ju handlat om kontrakt de har fått som de också har varit de, de har varit ute och försökt byta på lägenhetsmarknaden. så Så att säga. Mm. Så det där blir jag lite nyfiken på. Har det, är det ett vanligt hyreskontrakt hon har äh, fått, eller är det någon sorts tillfälligt boende? Vi vet ju inte det. Hon sa ju... alltså jag tror och Nu kan vi ju bara spekulera, faktiskt för vi har inte fått... Hon, var ju, hon, hon kom ut idag efter EU-nämnden och så vill hon berätta detta men hon svarade inte på jättemånga frågor. De frågorna kommer ju ställas igen. kring mm. detaljerna. Men vad hon säger är att hennes syfte var ju att hyra en lägenhet i väntan på att hitta något annat. Så Det kan, mm. det kan ju vara det hon menar med tillfälligt. Tills dess att jag hittar något annat så är det här en temporär lösning. Mm. Men om Kommunal har gett henne du får hyra denna i x antal månader, eller inte, mm. det vet vi ju inte. Kommer vi få reda på de sakerna? Då måste man få fram kontrakten. Ja, jag. Jag. Ja. Jag, jag, jag vet faktiskt inte, men jag tror att frågorna kommer ställas, jag tror inte, Även om säkert utrikesministern hoppas att hon har så att säga, gjutit olja på vågorna med detta och, och, så, så kommer hon ju att få fler frågor. Det är ju mm. uppenbart. Ja. Det händer säkert betydligt mer under dagen här i det här ämnet. Och vi på SVT Nyheter har förstås sändningar framför oss. Vi rapporterar det senaste på svtnyheter.se också. Så fortsätt följa händelseutvecklingen i den här historien. Nu tackar vi så mycket för oss.